Hej! Denna gången så hälsar jag dig välkommen till Almedalen på Gotland. Denna veckan så är jag här och kommer att medverka en hel del seminarium men också vara med och lyssna på för att lära mig mer. Du kommer att få se uppdateringar på hemsidan ifrån Almedalen, både foto och lite i skrift. Så att jag hälsar dig välkommen tillbaka så ska du få veta mer om vad som händer här just denna vecka. Ha det så bra, hej!